Vi ska ta med er på en resa i tiden, ungefär 2000 år, till ett land som heter Israel. Men först tänkte jag att vi skulle tända ljus i vår jättestora adventsljusstake. Och advent betyder ju ankomst. Så vem är det vi väntar på? Vi får väl se. Häng med på vår resa. Kan bli kul. Det var en gång en flicka som hette Maria. Hon var inte speciellt gammal. En tonårstjej. Och nu ska vi få höra vad som hände henne. Åh, alltså vilken härlig dag det har varit. Alltså, jag var och hämtade vatten och jag träffade mina vänner där borta vid brunnen. Och det var vackert väder och ja. Och jag tittade efter Josef. Men nej, jag såg honom ingenstans. Men det har ändå varit en alldeles underbar dag. Men nu, alltså jag är ganska trött så jag ska ta och lägga mig och tvätta av mig lite. Efter dagen. Så kan jag gå och sova nu. Okej. Godnatt Gud. Tack för den här dagen. Men helt plötsligt hände det något. Var inte rädd. Var inte rädd, Maria. Jag kommer med budskap från Gud. Kommer du med budskap från Gud? Ja. Du ska bli mamma. Ska jag bli mamma? Du ska föda Guds son, Jesus. Mamma. Han har valt ut dig. Men jag har inte haft någon man. Hur ska det gå till? Det är Gud vi talar om. Och det här är Marias fästman Josef. Gissa vad han jobbar med. Sådär, det får duga. Jaja, nej. Nu har jag jobbat hela dag, så nu är jag så trött nu för nog. Nu går jag och lägger mig, det får vara bra. Jag har jobbat så slitigt. Det är ett tungt jobb att vara snickare. Men nu ska det bli skönt att få sova. Oj, vad ont det var till marken. Och plötsligt kom, ja, ni vet vem. Jesus. Nej. Va? Vem är du? Hur kom du in? Var inte rädd, Josef. Var kom du ifrån? Jag kommer från Gud. Va? Jag har ett budskap. Vad? Dörren är olåst. Jag kan komma in hur jag vill. Nej. Usch. Vad händer? Josef, du ska bli pappa. Va? Maria ska föda Guds barn. Ja. Jesus. Jag har inget med det här att göra. Vad har hon gjort nu för något? Hon har blivit utvald av Gud. Och du med. Nej, fan. Vad snackar du om? Det är... Du ska få ta hand om Guds barn. Ska jag? Ja. Jag? Du. Nej, det här är ju... Vad ska folk säga? Vi har inte ens... Vi är inte gifta på något sätt. Ni är Guds utvalda. Jesus ska födas. Ja, du. Ja, det här låter ju... Märkligt! Var men... inte orolig. Ja. Ja, ja. Säger du det så... Ja. Vi avbryter för ett viktigt meddelande. Kejsar Augustus meddelar att alla i landet omedelbums måste ta sig till sin hemstad för att låta sig skattskrivas. Ja, alltså betala pengar. Åter till spelet. Ja, på den här tiden behövde kejsaren i Rom få in skatt. Alltså pengar, och alla skulle betala in det i sin hemstad. Josef var född i staden Betlehem, men nu bodde de i staden Nazaret, så de var tvungna att gå hela vägen. De fick ta hjälp av en åsna, för på den här tiden fanns ju inga bilar, bussar eller tunnelbana. Och det var över 16 mil, och det var väldigt långt att gå.
så det tog flera dagar för Maria, Josef och åsnan att ta sig hela vägen till Betlehem. Ja hörni, det var en lång väg här från Nasaret till Betlehem. Det är ju, oj, det kommer ta flera dagar, men du gör det bra, åsnan. Och hur går det för dig, Maria, då? Ja, det går bra. Jag är lite trött, men ja, det går bra. Du har inte fast något än? Nej. Nej, det är bra. Ja, lite till hörni innan vi gör det uppehåll. One eternity later. Du, Maria, nu är vi äntligen framme här i Betlehem. Men om du och åsna stannar här så går jag runt och knackar på och kollar om jag kan få plats någonstans, okej? Okay? Ja, gör det, Josef. Går det bra? Ja, men snart kommer barnet. Ja, sitt ner och vila bara, ta det lugnt, ja. Du och åsna. Mm. Okej, okay, jag provar det här. Mm. Hallå, hej, jag heter Josef och jag har min präst med Maria här och åsna. Nej. Och vi har ingenstans att bo, kan vi bo? Nej. Va? Du kan inte stanna här, vi är. Har ni fullt? Ja. Är du säker? Ja, det är de har fullt, Maria. Ja, hej då. Ja, tack då. Vi får gå vidare. Jag provar här borta. Håll ut bara. Ja, jag väntar. Okej, jag provar här. Hoppas. Ursäkta. Hej. Ja, men hej. Ursäkta, vi är jag och Maria och åsnan här som behöver lite plats för natten. För Maria, hon föder barn snart. Och vi måste någonstans sova. Det är kris. Vi har tyvärr ingen plats över åt er. Ja, men hur ska vi sova någonstans då? Hur ska vi göra? Jag vet tyvärr inte, men... Ingenstans? Jag vet inte, men jag hoppas ni hittar någonting. Oh. Lycka till. Tack. Ja. Det är så mycket folk här överallt. Mm. Överallt. Alla ska skattskriva så här i Betlehem, det verkar som. Alltså ni då, kan inte ni hjälpa till? Har inte ni någonstans vi kan få bo? Hemma hos er? Snälla då? Nej, inte det. Okej, nej, de hade inte heller möjlighet. Du kan få gå längre bort utanför staden eller någonting. Ja, jag går längst bort hit då. Kolla längst bort här. Ursäkta. Ja, hej. Jo, det är så. Jag, Josef och min fästmö Maria här. Vi håller på att få barn. Låt mig snö hon. Så att det är bråttom nu. Vi måste ha någonstans att bo. Jag har inte plats här hemma här inne, men... Jag har det här stallet där ni kan få vara om ni inte har någon annan sak. Stallet? Ska vi föda barn i stallet? Det är det enda jag kan erbjuda er. Maria, du har ett stall! Det blir jättebra! Tack så jättemycket! Okej, tack. Vi tar stallet. Tack så mycket. Och då hände det sig att där i stallet i staden Betlehem föddes det lilla Jesusbarnet. Samtidigt på en äng utanför staden Betlehem fanns där några herdar som vaktade sina älskade får. Kolla på söta lilla Bertie. Och Rika. Ja. Kan alla fåren och alla barnen säga ett bä? Bä! Bä? Bä? Är det kväll? Dags att sova? Jag är ju jättetrött. God natt. Bä. Och medans herdarna höll på att somna i den varma natten så fick de plötsligt besök av, ja, gissa vem? Var kommer du ifrån? Jag kommer från Gud. Idag har fötts en kung. En frälsare. Till er, för alla. Och ni ska finna honom i Betlehem. Inlindad i ett stall. I en liten krubba kommer han ligga. Och berätta om detta för alla ni ser. Det är ett glädjebudskap för hela världen. Vi måste skynda oss dit. Ja, Ta vi fåren! Bä! Fåren kör bakåt! Vi måste gå! Ut och berätta! Och om den här natten så finns det faktiskt en sång. Den heter Stilla natt.
Långt borta i Österns land fanns några stjärntydare, eller vise män, som gillade att vara uppe på nätterna och titta på stjärnorna. Och just den här natten såg de en ny stor stjärna på himlen och började genast slå i sina gamla böcker och fundera på vad det kunde betyda. En kung har fötts i natt. Vi måste dit och gratulera honom med fina presenter. Och de beslöt sig för att följa stjärnan, så de packade sina kameler, hoppade upp och började sin långa resa i den varma natten. Vilken fin. Har du sett? Oj, oj. Åh. Ja. Vad skönt att det gick iväg. Ja, tänk alltså. Var är han? Kolla, stjärna. Och här är ett stall. Men kolla, det är här han är. Jesus barn. Men vilka är ni? Vi är helt visa män. Ta vår gåvor. Har ni kommit långt väg bara för vår skull? Ja, för vi har ridit på vår kamel. Ja. Bra jobbat. Tack. Bra jobbat till dig. Tack så mycket. Det är något speciellt med det här barnet. Det är något speciellt med det här barnet. Till, vad hette staden? Betlehem. Jo, då fick vi bo i ett stall. Och det är ju ganska okej för mig, det var inget problem. Mm. Men just som när jag skulle sova så kom en massa människor farande. Och så föddes det ett barn mitt i natten, började skrika. Ah, jag förstår ingenting. Och vet ni vad de gjorde? Nej. De la barnet i min matskål. Kan du tänka dig vad fint? Tänk om ni skulle vakna imorgon och så skulle det ligga ett barn i er fiktallrik, va? Jättekonstigt, jag fattar ingenting. Men, ja, det måste ju ha varit ett märkvärdigt barn. I alla fall, det var både herrar och finklädda män som kom i kronor och fina gåvor. Så jag antar väl att det var viktigt ändå. Så. Ja, slutet gott, allting gott. Ja, det är allt jag har att säga om det. Och...